God morgon, god morgon. Mamma ska rida Hilda. Jag ska rida Hilda idag. 26. Nu ska vi åka till stallet. Hilda ska rida. Ja, men du Hilda, du har ju din Kingsland jacka, den är ju här. Man kan inte röra sig i den. Det tror du bara ska ha den när du är i stallet då. Jag brukar inte rida jackor. Så, nu ska vi till stallet. Nej, den tror att vi är i spegeln. Jag älskar kameran. Hallå, här är jag. Här är jag. Hej. Åh, han är helt snurrig. Nu ser jag, vi får lippa den tillbaka igen. Så, när jag går ut och sätter bilen här. Ja. Trampar du på min telefon? Nej, det hoppas jag verkligen inte att jag gör. Nu ska vi till stallet. Jag ska hitta Hilda. Mamma, klockan är 10:30. Och, men gå ut nu, Hailey. Mamma, är klockan 10:30? 10:30, ja då är det 10:30. Jag ska rida Hilda. Oh, jag ska rida Louie. Nej, du ska inte rida Louie. Hailey ska rida på Shaggy. Och sen så åker ni till Kiki och Evelyn i Varberg. Ja! Vad skulle du göra då? Ska jag rida med den nya tjejen? Skulle du ha med dig din tumme, sa du? Doms häst heter tumme. Jag tänkte så, jag måste hämta tummen. Varför måste jag gå med då? Jag ska inte gå med, jag måste äta på Sanna och Trömsa att vara med där. Och jag ska ta med Trömsa. Men vet mamma om att du ska rida med dem ut då? Ja. För du skulle ju rida ut med mamma. Ja, precis bara. Vem ska hon rida med nu då? Hon rider med. Jaha. Kom nu. Nu ska pappa Trömsa. Man ser inte öronen på den här. Alltså jag tänkte att vi skiter i Trömsa idag. Nej. Du måste ha en... Vadå? Filmar vilket du? Som helst. Filmar du? Det svarta, ja. Filmar du? Ja. Vad ser du? Jag spelar in Youtube-kanal. Eller? Nej, kanske inte. Ja. Jag vet inte riktigt hur. Jag vet. Men det går ju bra utan. Ja, det går bra utan. Han är så fluffig. Ja, han är jättegod. Vi måste köka pälsfinnat. Shaggy är lite kär i mig. Nej. Nej. Han måste ju mer med mig och dig, eller hur? Det gör han. Gott och väl. Han är fortfarande öronen bakåt. Men jag tar i han. Han har ju släppat av i öronen. Jag ska bara gå och titta. Så jag kommer stå här och titta. Vad, han är självkillande. Så gör han med mig också. Så gjorde man den här kväll. Vet du inte när? When I turn, what to do? Det är svårt att tala när du stegrar. Jäklar vad tungt det var då. Du kan inte stegra Shaggy, jag ska på den här. Jag har ingen häst, pappa. Ja, men pappa, nu får du fasen sluta. Jag vet inte hur han spett. Men det är kul. Och så lär han en dans. Kul. Du kan i alla fall inte bajsdansa. Inte till läraren imorgon. Flossa. Shaggy kan däda. Om jag får lära honom att flossa. Vet du hur kul det var att Shaggy kunde flossa? Vet du hur jag gjorde? Kan du göra så, Shaggy? Och han bara... Kan du dabba? Fast då hade du mat i munnen. Är du beredd, Shaggy? Nu kommer den. Na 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 na. Alfan 2. Ja. Du är inte rädd om sakerna här, eller? Na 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 na. Man är inte rädd om sakerna. Håll ut där Shaggy. Håll ut där Shaggy. Vackraste som jag har sett. Men jag har inte fixat svansskyddet här. Vänta, hon har benisar på sig. Så, ni är klara att gå. Vi måste spänna sadelhjorten lite när du kommer ut bara. Ska du gå lilla rundan, vad har du tänkt? Det här ska bli kul att filma.
här innan. Ja. Snyggt. Du, vilka spännande sadelhjorten. Chloe, ska du hjälpa mig att samla bajs? Nej. Ha? Kan jag göra? Kan jag göra? Ja, då gör vi det. Jag måste bara göra ett hål här först. Det kommer en baj. Det kommer en baj. Här kommer en baj. Kiss. För tjejer. En bajsmaskin. Tjejer en bajsmaskin. Jo, nu får du skynda dig, bajsarna rinner. Åh nej! Bajsarna har rinn. Vi kan inte ha rinnbaj. Nej. Då ser man ingenting och då kan man inte ta något. Då tror jag att jag inte bajsat något. Precis. En bajsmaskin. Mamma är och mamma är. En skäggmaskin som på mig är med på en häst. Skägg är en bajsmaskin. Skägg är en bajsmaskin. Skägg är en bajsmaskin. Litet missöde. Den stod inte så bra där uppe, Chloe. Kan du ens nå den? Förlåt att jag gjorde sönder ditt hår. Åh, skägget är. Det är ett stort, stort hår. Sandslott. Sandslott. Då måste man... Nej, ja. Bajs innan skottkärran. Ta upp det då. Bra. Vi ska slänga en skottkärran. Vi ska åka i skinkan. Vi ska åka skinka. Men fängelseskinkan. Finka heter det. Skinkan. Nej, finka. Skinkan. Skinka. Skinkan. Skinkan som man äter.
skinkan. Ja, juleskinka. Juleskinka. Kan jag säga det? Du måste klappa här. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Och det snöar! Ja, det gör det. Är det bajs? Det snöar! Det kör gissbox när jag tror jag. Det snöar och sån gissbox då. Som nytt, Shaggy. Som varenda då. Chloe! Kom! Du måste hjälpa mig fixa hö. Skynda dig! Chloe! Akta så du inte välter nu, du. Duktig mamma var på att rida, var det? Va? Du är så jävla taskig, va? Shaggy vill inte ha en tops i pannan. Chloe, vad gjorde du? Åh, oj, vänta, vi tar svansen här. Så. Men alltså springsteen. Nej, men vet du vad ni får göra då? Då får ni springa och hämta en påse med mat till honom. Nu ska Bingo hämta hö till Shaggy. För han har inte fått sitt hö. Brons har räknat upp den. Alltså inte bra. Alltså, den unga hästen som Shaggy går med har ätit upp allt hö. Vi får gå och hämta lite till här. Yes. Pappa, kan du fixa en höpåse så att jag kan äta där ute? Ja, visst. Du kan ta den här. Ja. Kan den här vända sig om? Ja, men inte när man hämtar fingrarna, då gör man sönder den. Nu händer det någonting här, ja. Här. Stable family. Åh, jag blev helt slut nu alltså. Det är bra då. Ja, det är jättebra. Eller jag fick först hoppa upp. Ja. Och sen fick jag hoppa av, så longerade jag henne. Då fick hon 14 frispel. Aha. Hon var lite pigg och piggelin. Ja. Och sen hoppade jag upp igen. Och hon var ju lite stel i början. Men sen slappnade hon av jättefint. Ja. Men man blir ju, alltså, det är ju en anspänning att hoppa upp på en nyhet. Så man vet inte vad som händer. Kan jag lika väl flyga upp i luften och då flyger man ju av. Kan jag rida på den? Nej. Nej. Du misstror alltid med min ridning. Nej, du misstror inte. Men jag tror att det är just henne ska du inte rida just nu. Jag snackar med min kompis. Här får den här. Kolla! Jag är så glad. Oj, nu har det hänt något. Så, nu är vi hemma. Och ska alldeles strax be oss till Barberg och till Kiki. Chloe, hur går det? Bra. Bra, hej på toa, sen väntar vi på och sen så ska vi be oss. Har du haft det bra i stället idag? Ja. Men jag kan ju lura. Det kan du, men du, skorna, spring ut och sätt. Är pappa borta och hämtar bilstolen? Mm. Mm-hmm. Bra. Nej, så att så är det, men ja. Ni får hänga med. Hallå, kan jag hoppa? Hon bankar på min stol och han har suttit fast den och den går inte in, så han bankar på min stol. Jaha. Ja. Vad ska vi åka nästa vecka då? Till Sälen! Woo! Ring Chloe till pappa! Ja, så nu ber vi oss mot Barbie.
ett av mina favoritplays där. En sexsten. Ja, den här hagen skulle Shaggy älskat. Shaggy skulle rusa till Afrika. Shaggy, undrar hur länge du och Shaggy kan få vara nere i sommar? Ja. Kanske hela sommarlovet? 10 år. Kolla vilka hinder, Hailey! Ja, den där kan jag hoppa över. De har till och med snö, eller är det salt? Nej, salt är det. Gräver han i nytt steg helt där? Men gud vad lågt de hoppar då. Du. Okej, det var faktiskt ganska högt. Stödfia. Ja, verkligen. De är i ordning där inne nu med vad det nu ska bli. Ja, kanske en lästripp. Jag hoppas så upp, men nej. Det här är typ en av de finaste gårdarna som finns. Ja, faktiskt. Vi ska köra upp mellan husen till Kikis. Akta hundarna. Mm. Jag tänker att så höger. Jag tänker att så jag fart. Så hinner han liksom inte. Mamma, jag måste lära mig höger och vänster. In i maskinen. Ja. Går de på den här sidan, nästa sida? Men jag tror du kan svänga in på andra sidan. Oh, eller där kanske du kan ställa dig borta på parkeringen. Ja, någon Mercedes. Ja, men där står en Mercedes. Då är det där då. Lilla gullin. Här kan du köra in. Lilla Adde. Bor de med det stora huset? Där bor Kiki. Det jag vet vad hon har för bil. Alltså. Det har kommit fel. Jäklar. Då tror jag att vi var inne i Evelins hus. Där bor Evelin.